Yes, är det bra med er? Tack Jesus, Gud är så god. Har ni haft en fantastisk kväll idag? Gud är här. Hur många känner Guds närvaro redan? Hur många har fått förbön ikväll, eller idag redan? Ett flertal här är bara helt... helt körda av Guds närvaro redan. Helt fantastiskt. Älskade Jesus, Gud är så god. Hur många är här för första gången ikväll? Några nya. Och resten har varit här hela dagen. Ja, fantastiskt, halleluja hörni. Gud välsigne er. Hoppas ni hade en bra middag och bra outreach. Amen. Yes, hörde, ska ha ett underbart kvällsmöte nu här. Vi ser verkligen fram emot det. Vi kommer ha en fire talent på slutet förmodligen här, om inte Gud gör annorlunda. Vi kommer be, vi kommer förlösa och Gud kommer verkligen komma. Jag är helt övertygad om det. Jag har bett tidigare här, bara nu för någon minut sedan. Och bara, Gud kom så starkt och jag tror inte att han kommer sluta. Det här kommer öka. Jag vill se på genombrott ikväll för mitt liv och bara för att få vara i hans närvaro så mycket mer. Så det ska bli så värdefullt verkligen. Och kul ska det bli. Amen. Hörni, ska vi upp Marvin här? Vi hade ju en skattjakt här precis. Treasure hunt, outreach. Brodern alltså. Vilken applåd. Du fick en halv applåd. Det var ganska bra. Det där var sjukt alltså. Jag har aldrig varit med om något liknande. Mäktigt. Amen. Vad hänt nu på eftermiddagen då? Ja, det har väl hänt mycket gott. Jag tänker att vi kanske kan bjuda upp lite folk som vill, som vill dela lite. För er som kanske var ute på outreach, men även vittnesbörd som kanske har hänt under konferensen. När ni har varit här, om Gud har rört för dig, om du har upplevt helande, om du har fått ett gudsmöte. Så tror jag att det är jätteuppmuntrande för folk att få höra lite vad Gud gör för någonting. Så att jag tänker att folk ska inte vara fega, utan om du känner så här, bara, men det skulle nog vara bra att dela vad Gud har gjort i mig, litet som stort. Så jättegärna om ni bara kommer upp och så ställer ni er här och så pratar ni med Krille och berättar vad det är för någonting. Så spring upp hit fort och medan folk gör det, var inte rädda, kom ihåg att dela Guds verk, det är att ge honom ära. Amen. Så att när vi var ute så var vi och käkade lite mat och på vägen tillbaka så träffade vi, jag och Elin träffade ett gäng. Och vi såg att de hade kryckor, eller en av dem hade kryckor. Så att vi frågade om vi fick be för den här killen och vi bad för honom. Och han hade precis opererat båda sina knän och hade mest liksom ont, smärta i vänster knä. Och jag tror efter 2-3 böner så kände han att han inte kände av någon smärta längre. Knät var lite smått funky fortfarande, men liksom smärtan hade försvunnit och de var så uppmuntrade. Och vi bara liksom delade evangeliet, berättade om Guds kärlek, berättade liksom vem Jesus är. Och att de behöver söka honom liksom, och att han kan sätta människor fria liksom. Så att, yes, har vi ett vittnesbörd? Min självaste syster, Velma Benno. Ja, och, jag gick runt med Mia och två andra, men vi delade på oss. Så vi ser tre tjejer sitta och ha en liten så här pika. Jag tänkte säga picknick och fika. Så vi gick fram till dem. Och de hade det jättemysigt. Så vi gick fram och frågade lite om någon av dem hade ont. Eller en fysisk smärta. Och då sa två stycken att de hade det. En av dem hade ont i svanskotan och den andra i knät. Så vi bara, okej, men får vi be för er? Så här, berätta lite varför och sånt. Och då så här, båda kollar på varandra och så här, alltså jag lovar i minst 2 minuter kollar de på varandra och skrattar. 2 minuter? Ja, alltså jag lovar, alltså det var så pass. Sen vi bara, så jag kommer inte göra det om det känns obekvämt. Sen tjejen bara, okej då. Sen så ber vi för henne. Sen så hon bara, så jag bara känner efter så här. Så hon bara, så bara kollar hon på mig. Hon vågar typ inte så här, göra någonting. Jag bara, men kan du, alltså jag bara känner efter. Jag bara, så att vi vet. Så hon bara, alltså jag känner ingenting. Jag bara, men alltså jag bara testar. Så hennes kompisar bara, men testa den då. Så bara börjar hon ställa sig, eller så här, ja men hon känner efter. Hon bara, alltså det är borta. Jag bara, är du säker? Hon bara, ja det är borta. Jag bara, är du säker? Hon bara, det är borta. Sen så går vi till den här, eller sen så frågar vi om vi får be för den här tjejen som har ont i knät. Så hon bara, okej då, så här. Hon bara, så här, okej då. Så vi går till så här och sen så ber vi. Hon bara, alltså,
Hon bara, jag känner ingenting heller. Så vi bara, alltså amen så här. Och jag var så här, jag var så här, överlycklig. Jag var så här, woohoo! I alla fall. Och en av dem var faktiskt kristen. Sen så att, vad heter det? Så, men vi sa till dem att komma hit, så jag vet inte om de kanske är här, jag vet inte. I alla fall om ni är här, så hej. Men sen så går jag och Mia så här, vi har pratat klart med dem och sen så går vi. Sen Mia, hon som jag går med, hon bara, alltså jag har lite ont i ryggen. Jag bara, men okej, men ska vi be för dig också? Så här, så hon bara, ah. Så hon bara, sen så ber vi så här. Hon bara, asså. Hon bara, det är borta. Så jag bara, asså, amen. Så, ja, det var det. Tack Jesus. Det var det. Amen, come on, goda nyheter. Yes. Amen. Har vi någon mer som har någonting gott att berätta? Frågan är egentligen inte om någon har någonting mer. Vem vågar komma upp? Det är det som är frågan. Vem har modet att komma upp och berätta vad Jesus har gjort? Kom upp till Krille, prata med honom. Jag kommer titta på er lite awkward. Tills vi är Gud all ära. Titta på din granne och säg så här, har du ett vittnesbörd? Svarar de ja, så säger jag åt dem, dela det. Precis, du bara. Så ja, fort, kom igen nu, vi har inte hela dagen. Come on. Let's go, let's go. Kom igen, you can do it. Amen. Vi var egentligen, vi var lite trötta i våran grupp, så vi skulle gå och käka lite bara och så där. Men sen på tillbakavägen gick vi förbi 7-Eleven och så kände jag så här, där ska vi gå in. Så då gick vi in där. Och så var det en tjej i kassan som jag kände liksom att men hon ville jag prata med. Så då berättade jag för henne bara att Jesus verkligen älskar henne. Och hon sa jaha, eller någonting sådär. Hon tog emot det liksom. Så fick jag bara berätta kort liksom, att jag har fått möta Guds kärlek väldigt starkt i mitt liv, och att frågade om hon hade pratat med Gud någon gång. Och det hade hon inte. Så då berättade jag liksom, att när som helst kan du bara prata med honom och fråga honom vem han är liksom. Och sen var det folk som kom till kön, så då gick vi därifrån. Men kändes som att hon, att det välsignade henne och gjorde någonting liksom. Yes. Amen. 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 Så gott, hörni. Ska vi bara ge Jesus en extra applåd för alla de sakerna som han har gjort igår och som han har gjort idag. Vi hade precis en ordentlig fest här i bönen före gudstjänsten. För festen. Come on. Och det var en förfest. Gud kom på ett väldigt starkt sätt och verkligen mötte oss på riktigt. Och ja, vi hade kul. Det blir ofta så när Jesus kommer. Så jag vill bara uppmuntra dig. Ha en sån förväntan för den här dagen. Det är lördag kväll nu. Det kommer vara så sjukt bra. Vi har ett lovsångsteam som är redo. Och men vi känner verkligen Gud kommer göra någonting idag. Så kom med ett hungrigt hjärta. Låt oss lovsjunga honom tillsammans. Och komma inför honom tillsammans. Amen. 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 Come on. Varsågod och stå upp. Så prisar vi Jesus tillsammans. We dance in your
Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Halleluja! We celebrate you, Jesus. We celebrate you, Jesus. You do great things today, yesterday and forever. Amen, amen. Thank you.
Just nu, bara lyft dina händer.
thousand generations, you are worthy. Your beauty is all I desire.
This is how I fight my battles. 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 Yes, this is how I fight my battles.
how I fight my battles. This is how I fight my battles. This is a table that you prepared for me in the presence of my enemy. It's your body, blood you shed for me. This is how I fight my battle. This is a table that you prepared for me in the presence of my enemy. It's your body, blood you shed for me. This is how I fight my battle. This is how I fight my battles.
blod som rann för ditt kors, var det blod som frälste oss. Din kärlek gav oss livet. Vi står på helig mark för ditt ansikte Gud, ansikte mot ansikte med dig. Hjärta till hjärta, Jesus, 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 Jesus.
Jesus. Thank you, Father. Thank you, Father Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Jesus. Yeah, just lift up his name one more time. Just lift up his name, lift up his name. Jesus, we love you. We love you. You're so worthy of our praise, God. We love you, Jesus. We love you, Jesus. You're glorious. You're almighty. Where the Spirit of the Lord is, there's freedom. And let me tell you, he is here tonight to set you free. Jesus! No matter if it's anxiety, pain, depression, suicidal thoughts, whatever it is, poverty, it has to go tonight. And I want you to do something with me. On the count of three, we're gonna scream freedom together as a proclamation that Jesus is here. He fights our battles, all right? You don't have to like press hard and try. He stands in the gap and he fights for you. So as a declaration, we will scream out freedom on the count of three, as a declaration that this is how we fight our battles, all right? Because as soon as we do that, we believe and we proclaim in faith that anxiety has to go, pain has to go, depression has to go, sickness has to go. Like tonight's the night, guys. Don't wait for another night. It's not tomorrow. Like tonight it's happening, all right? So on the count of three, are you ready? One, two, three, freedom! This is how I fight my battles. This is how
Wow. How am I supposed to ramp this up? Jesus is so good. Thank you, God. Thank you, God. You always show up. You're so faithful. We love you so much. Yeah, I don't want to close this, but somehow we have to move on. Just prepare your hearts, like get in receive mode and receive the freedom that Jesus is gonna bring tonight. I'm just really so expectant. Wow. Wow, thank you, Jesus. Can we give a big hand to the worship team? Like, amazing. Right. Come on. Woo! Tack Jesus. Wow. Mår ni bra? Rätt svar. Det är till den här friheten som du är kallad till. Inte bara på en lördagkväll, inte bara på en konferens eller på ett evenemang. Den här friheten du är kallad till att vandra i varje dag. Varje dag, varje minut. Bara som en påminnelse. Amen. Jag tänkte bara snabbt påminna om att imorgon så är det officiellt sommar. Det är sommartid imorgon. Det kan vara en dålig nyhet för vissa, för att då får man sova en timme mindre. Men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Vi kommer att fortsätta helgen imorgon med gudstjänst här i samma lokal i One Heart Church. Vi är en lokal församling här, även om vi promota Heaven Now och hela konferensen, så vi är en lokal församling här. Så vi firar gudstjänst 16:30 och teamet är här och betjänar oss. Vilket vi ser jättemycket fram emot. Kom ihåg bokbordet där bak. Vi har ju Identity Clothing här, Miguel och Matilda. Ska vi ge dem en applåd? Alltså, ska jag kunna få de två där? Så ja, vi är jätteprivilegierade att ha de här, spana in de här grejerna. Reckless love. Reckless love. Come on. Come on. Vem vill ha den här? Jag tror att... Spana in den här. Alltså, en hoodie. Walk by faith. Visst är de här snygga? Sjukt snygga. De sitter väldigt bra. Det här är en XS dock. Men jag tror den här går på mig också. Jag ser många händer som går upp här. Ni gör det här väldigt svårt för mig. Det är bra. September 17, är det någon som, alltså does it make sense för någon? Alltså ni hör ju på min dialekt, 17 eller 17 september, är det någon som har födelsedag då? Come on, wow. Jag tror det här kan vara lite för dig, men du får, ni får muta den här killen. Kom fram, om det är 17 september som du har födelsedag. Come on. Så, men de här, alltså, ni är alla andra som räckte upp handen, ni är väldigt liksom så här kvalificerade för att köpa en där bak av Miguel och Matilda. Och kom ihåg att ni stöttar kristet företagande genom att köpa dem alla. Bara som en påminnelse. Sen så har vi även två böcker jag tänkte nämna här. En grundläggande guide i helande, skriven av Bill Johnson och Randy Clark. Jag skulle säga, alltså, jag har gått bibelskola, jag har läst många böcker på helande, men jag måste faktiskt säga det här är, alltså, det här är min personliga favorit när det kommer till helande. Väldigt bra, väldigt sund teologi, och det här, alltså, det här är väldigt praktiskt. Det var det som var liksom något som
bara fånga mig. Det har liksom ett helt kapitel på hur man vandrar i kunskapens ord, eller kunskapsord, när det kommer till helande. Och det betyder sjukt mycket för mig, eller friskt mycket för mig. Vad kul. Är det någon som behöver den här boken? Nu är det ingen som vågar räcka upp handen. Jag ser en hand där långt bak. Maria, vill du springa med den? Längst bak på vänster, Maria. Sen Moral Revolution. Ni som var med på Thrive idag på förmiddagen och speciellt på eftermiddagen, så har tagit del av en liksom lite åtminstone av den här boken då. Och den handlar om mycket med relationer och väldigt mycket om sex och hur, alltså det är viktigt att vi pratar om sex i kyrkan, eller hur? Det är väldigt viktigt. Så här funkar det i världen, ni vet ju hur det kan se ut. I kyrkan så är det väldigt mycket kopplat till skam. Och den här boken kommer att... jag tror att den här boken har ett mandat att bryta den skammen, bryta den tystnaden. Det här är en väldigt, väldigt bra bok. Och jag tror vi behöver mer av det här materialet. Mer av de här resurserna i det här landet. Eller hur? Har vi någon ungdomsledare här? Ungdomsledare eller grupp liksom som leder för ungdomar eller någonting? Här. Var kommer Robin? Fantastiskt. Okej. En sista grej. Vi vill tacka Vision Sverige som har varit här på plats och filmat och spelat in konferensen Sentinel Live. Och ni hinner fortfarande länka här på Facebook. Vi sänder den här på Vision Sveriges fanpage på Facebook. Så ni kan följa med där och ni kan länka till alla era vänner och kompisar som ni kan följa med vad som händer här. Låter det bra? Amen. Vi ska ta upp en kollekt nu. Ska vi ställa oss upp inför den? Och som vi sa igår här från scen också, eller som jag, ja, vi är en fristående församling här som är med och bär den här helgen. Och den har omkostnader och vi försöker täcka omkostnaderna, men vi har ändå valt att ha liksom en frivillig avgift. Så att vi kan se så många som möjligt kunna komma hit och ta del av det som händer här. Genom workshops, genom kulturen som vi bär på här. Genom prophetic booth där vi har fått betjäna massa folk. Så jag vill bara liksom utmana dig att vara med och bidra ekonomiskt för att kunna stötta den här konferensen, det som händer här i församlingen. Låter det bra? Yes. Come on. Du som har varit här innan, vi kommer köra proklamation innan vi ger, för vi tycker det är jättekul. Ska vi kunna få upp proklamation nummer 2? Alltså vi borde ha en hel psalmbok på den här, eller kollektbok, whatever. Får vi upp kollektproklamation nummer 2? Vi brukar alltid läsa innan vi ger. Vi ser det här verkligen som ett offer. Vi får vara med och offra någonting av det som vi har, så in i någonting annat. Alltså det kostar oss, det är då som det är ett offer. Så vi kommer att vara med, du som är här idag, du får vara med och offra och bara ge av det som du har. Men, come on, är ni med nu? Högt och tydligt, på finlandssvenska. Vi kör. Tack Fader för att när vi prioriterar det du värderar, välsignar du oss så att vi har mer än nog att samarbeta med himlen för Guds rikets utbredning på jorden. Så när vi idag ger av vårt offer tror vi att Guds förrådshus öppnas för oss, att vi kan förvänta oss mirakler, drömmar och visioner och mer av det övernaturliga liv Jesus har lovat oss. Vi tar nu emot av Guds kraft för att tjäna i våra gåvor, kallelser och tjänster. Han ger oss ökade resurser och ökat mandat att sändas ut till alla folk för att vinna själar och föra många människor till tro ur varje generation,
frälsta, befriade och bärare av Guds närvaro. Halleluja! Come on. Yes. That's good. Så vi kommer att ta kollekthinkar som går mellan raderna. Så har vi ett swishnummer uppe på väggen här. Så har vi även en kortterminal här nere på min vänster sida, på din högra sida. Och verkligen tack för din gåva. Vi ska förvalta den med största möjliga vishet. Och vi ber att Gud ska väl signa dig tillbaka också när du är med och gör här. Så tack verkligen. Sen släpper vi lös teamet efter det. Yes. Mår ni bra? Den här sidan mår bra. Mår ni bra? Bra. Vi har bara börjat. David Ekelyck heter jag. Hur många var det som var här igår? Hur många var inte här igår? Härligt. Välkomna till kyrkan. Jag är inte en del av den här församlingen. Jag heter David och bor i Kalifornien. Jobbar som pastor på Bethels bibelskola. Och jag har med mig ett helt gäng här. Guys, why won't you stand up? Det här är... Ja, ge dem en applåd. Varje år så genomför vi missionsresor över hela världen, och de här är elever på skolan som går antingen första, andra eller tredje året, och de kan välja att åka precis till vilket land som helst nästan. Vi har över 80 olika resor över hela världen, men de här har faktiskt valt att komma till Sverige för att ge Jesus till svenskar och hälla bränsle på den eld som redan brinner här. Så vi är så förväntansfulla. Vi börjar i Stockholm såklart. Och sen så drar vi vidare ut över landet. Men de är här för att välsigna dig ikväll. Jag är här för att välsigna dig ikväll. Vi längtar efter att få se Gud möta dig. Att du ska få bli berörd i din kropp om det är därför du är här ikväll. Att du ska få ett nytt möte med Jesus om det är därför du är här ikväll. Vad den har, du har för behov, så längtar vi att få vara den kontaktpunkten. Och få se dig få möta Gud den här kvällen. Men det är inte jag som ska predika ikväll, utan det är en av mina elever. Och jag ska alldeles strax be honom komma upp. Den här killen är ung men erfaren med Gud. Det finns få människor som jag har träffat som har en sån kärlek för att se människor komma till tro. Som vågar ta såna risker. Och sån längtan efter att verkligen leva helt och fullt för Gud och se vad som kan hända om man gör det. Så jag vill att du förbereder dig ikväll på att verkligen få ta emot ifrån himlen. För jag tror att Gud verkligen har lagt någonting på hans hjärta. Och det kommer bli så bra. Så hjälp mig att välkomna John Mora upp på scenen. Okay. So my name is John. Så mitt namn är John. And I love being introduced in a language I can't speak. Och jag älskar att bli introducerad på ett språk som jag inte talar. Very, very fun. Det är så roligt. Oh, you feel Jesus in here? Känner ni Jesus här? He's here. Han är här. Thank you. The Holy Spirit. Den helige ande. Actually, we'll say this. Jesus. Jag ska säga så här, att Jesus was crucified. Korsfästes. Raised from the dead. Och restes upp från de döda. And ascended on high. Och restes upp i höjden. And the Bible says that the Holy Spirit was to come. Och Bibeln säger att den helige ande skulle komma. After Jesus was glorified. Efter att Jesus blev upphöjd och ärad. And I believe the same principle is true. Och jag tror att samma princip är sann. That when Jesus is glorified, att när Jesus blir upphöjd och förhärligad, the Holy Spirit comes. Så kommer den helige ande. We're about to experience the power of the Holy Spirit. Och vi ska just nu få uppleva den helige andes kraft. But first Jesus will be glorified. Men först ska Jesus förhärligas.
So if you have your Bibles, open with me to John chapter 2. Så om ni har era biblar, öppna på, till Johannes kapitel 2. What I'm going to be sharing with you guys tonight. Och det som jag ska dela med er ikväll. Is lighthearted. Det är ganska lätt. But it's the most serious conversation we could ever have. Men det är samtidigt den allvarligaste konversation och samtal vi kan ha. There is absolutely nothing more important than what we're about to talk about. Därför det finns ingenting viktigare än det som vi just nu ska prata om. And if we get this first thing first, och om vi får det som är först, we will be able to experience. Så kommer vi att kunna erfara what God has created us to experience. Det som Gud har skapat oss för att erfara. So I want to start reading with you guys in verse 13, John chapter 2. Så jag vill börja att läsa från vers 13. Give me a really big smile if you're there. Och le jättestort om jag hittat rätt bibelställe. Alrighty. Okay. In verse 13 it says, now the Passover of the Jews was at hand. Och då står det i 13, judarnas påsk närmade sig. And Jesus went up to Jerusalem. Och Jesus gick upp till Jerusalem. And he found in the temple those who sold oxen and sheep and doves. You just read it until you're done. And yeah, okay. And the money changers doing business. When he made a whip of cords, he drove them all out of the temple with the sheep and oxen and poured out the changers' money and overturned the tables. And he said to those who sold doves, take these things away. Do not make my father's house a house of merchandise. Then his disciples remembered that it was written, zeal for your house has eaten me up. So the Jews answered and said to him, what sign do you show us since you do these things? Jesus answered and said to them, destroy this temple. In 3 days I'll raise it up. The Jews said, it's taken 46 years to build this temple, and you'll raise it up in 3 days? But he was speaking of the temple of his body. Therefore, when he'd risen from the dead, his disciples remembered that he had said this to them. And they believed the scripture and the word which Jesus had said. Så judarnas påsk närmade sig och Jesus gick upp till Jerusalem. På tempelplatsen såg han dem som sålde oxar, får och duvor och de som satt där och växlade pengar. Då gjorde han en piska av rep och drev ut allesammans från tempelgården med både får och oxar. Och han slog ut växlarnas mynt och välte deras bord. Och till duvförsäljarna sade han, ta bort det härifrån och gör inte min fars hus till en marknadsplats. Hans lärjungar kom då ihåg det som står skrivet. Brinnande iver för ditt hus skall förtära mig. Då reagerade judarna och frågade honom, vad kan du visa oss för tecken eftersom du gör så här? Jesus svarade, riv ner det här templet så ska jag resa upp det på 3 dagar. Och judarna sade, i 46 år har man byggt på det här templet och du ska resa upp det på 3 dagar. Men templet, han talade om var hans kropp. Och när han sedan uppstod från de döda, då kom hans lärjungar ihåg att han hade sagt detta. Och de trodde på skriften och på ordet som Jesus hade sagt. So I want to pray and then we'll go. Så jag ska be och sen ska vi köra. Father. Far. In the name of Jesus. I Jesu namn. I ask you right now. Så ber jag just nu. For the conviction of sin, righteousness and judgment. Att du ska övertyga oss om synd och att du ska övertyga oss om rättfärdighet. Holy Spirit, would you reveal Jesus in this moment? Helige Ande, vill du uppenbara Jesus just nu? We need your illumination. Därför att vi behöver ditt upplysande. Open our eyes to see him right now. Öppna våra ögon så att vi ser honom just nu. Cause our ears to hear. Och få våra öron att höra. In Jesus name. I Jesu namn. Amen. Amen. Alrighty. Okay. So in verse 13 it says the Passover of the Jews was at hand. Och i vers 13 så står det att påsken närmade sig. Now to understand what that is, we have to go back a little bit. Och för att vi ska förstå det här så behöver vi backa lite grann. Passover was a holiday that the Jews would celebrate. Och påsken, det var en högtid som judarna firade. And what they were celebrating was years and years, thousands of years beforehand. Och det som de firade var något som skedde tusentals år tidigare. Israel was in captivity to Egypt. Var i fångenskap i Egypten. And when they were in captivity, God raised up a deliverer. Och när de var i fångenskap så reste Gud upp någon som skulle rädda dem. Whose name was Moses. Och han hette Mose. And Moses was raised up to deliver the people of Israel out of Egypt. Och Mose restes upp för att befria Israels folk ut ur Egypten. And lead them into the land he promised them. Och leda in dem i det land som Gud hade lovat. Now what happened was God sent plagues to Egypt.
Och det som hände var att Gud sände olika sjukdomar och plågor. And the last plague that God sent. Och den sista plågan som Gud sände över Egypten was the angel of death. Var en ängel av döden, dödens ängel. Swept through Egypt. Som svepte genom Egypten. And God spoke to the Israelites. Och då sa Gud till israeliterna. And he says that the firstborn child of every household. Och han sa att den förstfödde i varje hushåll will die. Kommer du dö? Unless. Om inte. You sacrifice a lamb. Om du inte offrar ett lamm. And put the blood of that lamb. Och tar blodet från det lammet. On the doorpost of the house. På dörrposten av det huset. And if the angel of death passes a house. Och om den här dödsängeln kommer och passerar ett hus. With the blood of a lamb on the doorpost. Med det här lamms blodet över ytterdörren. That house will be delivered from death and the firstborn would not die. Och då kommer det här hemmet att besparas och den förstfödde kommer inte att dö. Now to understand why that's a weird story. Och för att förstå det här, för det låter som en väldigt konstig berättelse. And to understand why a lamb had to die. Och för att förstå varför ett lamm måste dö. You have to understand. Så måste du förstå. When God created man. Att när Gud skapade människan. He created man in his image. Så skapade han människan till sin avbild. And in his likeness. Och som att vara lika honom. And God created man in his image and in his likeness. Och han skapade människan för att vara lika honom och vara hans avbild. And he set man up in a garden. Och sen så satte han människan i en lustgård. And man had unbroken perfect fellowship with God. Och då hade människan en fullständig perfekt relation med Gud. And God put a tree in the garden. Och sen satte Gud ett träd i den lustgården. Along with many other trees. Med massor av andra träd. And he says, if the day you eat of this tree. Och så sa han, den dagen som du äter av det här trädet. Is the day you surely die. Det är den dagen då du sannoliken ska dö. But of every other tree in the garden. Men av alla andra träd i lustgården. You may eat. Får du äta? See, we sometimes think of God. Och vi tänker ibland på Gud. Is there's one thing you can do. Att det finns en sak som man får göra. And so many things you can't do. Och så många saker som man inte får göra. But in reality. Men i verkligheten. It started off with one thing you can't do. Så började det med en sak som du inte får and göra. You can do anything else. Och sen kan du göra vad som helst i övrigt. There was a problem. Men det fanns ett problem. Adam ate of that tree. Adam åt av trädet. And what did God say would happen the day he eats that tree? Och vad sa Gud skulle ske den dagen då han åt av det trädet? They would die. Då skulle han dö. Because when you choose to disobey. Därför att när du väljer att inte lyda. You're choosing to disconnect yourself from fellowship with God. Då väljer du att bryta gemenskapen med Gud. And every single person in this room and in this world. Och varje person i det här rummet och i den här världen. Was born into that separation. Föddes in i den separationen. But rather than Adam and Eve dying right there. Men istället för att Adam och Eva dog just då. God covered them in animal skins. Så täckte Gud dem i djurhudar. So an animal died in their place. Så ett djur dog i deras ställe. And then that happened again in the story we just talked about. Och sen hände det igen i den historien som vi just läste. And all throughout the Jewish history. Och genom hela judarnas historia. On this special day. På den här speciella dagen, påskdagen. A lamb would be sacrificed. Så offrades ett lamm. But that lamb would point to a day. Men det lammet pekade på en dag. When a savior would come. När en frälsare skulle komma. And he would be sacrificed. Och han skulle istället offras. And there would no longer need to be sacrifices for sin. Och efter det skulle det inte längre behövas offras något för synd. Because it's impossible that a lamb can substitute for a human life. Därför att egentligen är det omöjligt för ett lamm att ta en människas plats. But a man can. Men en annan människa kan det. So they're gathering to celebrate this day. Så de samlas för att fira den här dagen. And Jesus rolls in. Och Jesus kommer in. And in verse 14 he says, and he found in the temple those who sold doves, oxen, and sheep. Och så står det i vers 14. And the money changers doing business. Att han såg dem som sålde oxar, får och duvor och de som satt där och växlade pengar. And Jesus makes a whip. Och Jesus gör en piska. And he runs them out of the temple. Och sen driver han ut dem ur templet. Now Jesus set this whole thing up. Och Jesus, han är den som har liksom fixat till det så att det blir så här. He's the God of the universe. Han är universums Gud. That was born into creation. Som föddes in i skapelsen. To save creation. För att frälsa skapelsen. So the God that set up this Passover. Så den Gud som har liksom förberett och dukat för den här påsken. Came in and ran them all out. Kom dit och sen körde ut dem. This is interesting. Det här är intressant.
Until you realize. Tills du förstår. Jesus says. Att Jesus säger. You can't put new wine. Du kan inte hälla nytt vin. In an old wineskin. I ett gammalt vinskin. And you can't put old wine. Och du kan inte hälla gammalt vin. In a new wineskin. I ett nytt vinskin. And what Jesus is doing. Och det Jesus gör. Is there's an old wineskin. Att det finns ett gammalt vinskin. Called man's good deeds trying to reach God. Som heter Guds goda gärningar att försöka nå Gud. And it's the law. Och det är lagen. Because God gave the law to man. Därför att Gud gav lagen till människan. And says if you obey perfectly. Och han sa att om du lyder perfekt. You can be right with me. Då kan du ha rättfärdighet mot mig. But the prophet Isaiah cries out. Men profeten Jesaja, han ropar ut. There's none righteous. Det finns ingen rättfärdig. Not one. Inte en enda. No one can measure up. Ingen kan mäta sig. No one in this room and no one that's ever been born in this earth deserves it. Ingen i det här rummet och ingen som någonsin har fötts har förtjänat det och klarat av det. So Paul tells us. Så Paulus säger till oss. That by this law. Att genom den här lagen. Came the understanding of sin. Så fick vi istället förståelsen av vad synd är. So there's an old wineskin. Så det finns då en gammal vinlägel. Where these people were thinking. Och den symboliserar hur människor tänkte. I'm going to do things to try to earn my standing with God. Att jag ska göra en massa saker för att förtjäna min plats hos Gud. I'm going to sacrifice an animal. Och jag ska offra ett djur. I'm going to observe the law. Och jag ska hålla alla buden. I'm going to go to church every Sunday. Jag tänker gå till kyrkan varje söndag. I'm going to tithe. Och jag tänker ge tionde. I'm going to even pray for the sick. Och jag tänker till och med be för de sjuka. I'm going to worship with my hands up. Och jag tänker sjunga lovsång med armarna uppresta. And I'm going to go crazy for Jesus. Och jag tänker vara helt galen för Jesus. In hopes that they might get something from God. I hopp om att man kanske ska få någonting från Gud. But Jesus came with a whole new way of thinking. Men Jesus kom istället med ett helt nytt sätt att tänka. Jesus came. Jesus kom with new wine. Med nytt vin. And in order for that wine. Och för att det vinet. Which that wine would be a new way of thinking. Och den vinet som är då ett nytt sätt att tänka. To be poured out. Att det skulle hällas ut. People needed to change the way they thought. Då behövde människor ändra sitt sätt att tänka. So what are sheep, oxen and doves and why did Jesus drive them out? Så då har vi alltså oxar, får och duvor och varför vräkte Jesus ut dem ur templet? Their sacrifices to try to make oneself righteous. Därför att det var offren som skulle försöka göra människorna rättfärdiga. And then we read on. Och så fortsätter vi läsa. Jesus says he made a whip of cords. Och det står här, Jesus gjorde en piska av rep. Drove them all out of the temple with the sheep. With the sheep oxen. Och drev ut dem med fåren, oxen och duvorna. And he poured out the changer's money. Och han vräkte om kull så att mynten flög överallt. And he overturned the tables. Och han vände upp och ner på deras bord. Why did Jesus pour out their money? Varför hällde Jesus ut mynten? I believe Jesus didn't do anything. Jag tror inte att Jesus gjorde någonting. He didn't see the Father do. Som han inte såg att Fadern gjorde. Everything Jesus did had purpose. Allting som Jesus gjorde hade ett syfte. Everything. Varenda sak. So when he pours out the changer's money. Så när han vräker ut pengarna. The money in there. Så pengarna som är i där. Was the people's money. Det var människornas pengar. Where they were buying their righteousness. Som de använde för att köpa sin rättfärdighet. Jesus comes in. Så Jesus kommer in. And says you can't buy this. Och så säger han ni kan inte köpa. And he pours it out. Och så häller han ut det. Because the Bible says the wage. Därför att Bibeln säger att of sin. Att vikten av synd. Is death. Lönen för synd är död. And it doesn't say the wage of God is eternal life. Och det står inte att vägen till Gud är evigt liv. It says the gift of God is eternal life. Utan det står att gåvan från Gud är evigt liv. You're standing with God. Så hur du har det med Gud. Does not come because you made a sacrifice. Det kommer inte på grund av att du offrade någonting. It came because Jesus came and sacrificed himself. Utan det kommer därför att Jesus kom och offrade sig själv. So he pours out their money. Så han vräker ut pengarna. And he overturns their tables. Och så vräker han om kullbordet. Why did he flip their tables? Varför vände han på deras bord? Remember everything with purpose. Kom ihåg allting som han gör är med ett syfte. Their thinking was. Deras tanke var. Man's good deeds trying to reach God. Att människornas goda gärningar är att nå Gud. And Jesus comes in. Och Jesus kommer. Understand this. Och förstår det här. In the Old Testament. I Gamla testamentet. There were priests. Så fanns det präster. And these priests wore a plate over their chest. Och de här prästerna, de hade liksom en bröstplåt. Called a breastplate. Som kallades för en bröstplåt. I clearly don't know Sweden. Swedish jag fattar inte svenska.
This breastplate, the Bible calls the breastplate of judgment. Och den här bröstplåten kallades bröstplåten av dom. And it said it covered their heart. Och det står att det täckte deras hjärta. Why does it say that? Varför står det där? Because in their thinking. Därför att hur de tänkte. When you try to reach God through your work. Att när du försöker att nå Gud med ditt arbete. Your heart winds up judged. Då döms ditt hjärta. But if Jesus comes and flips the tables. Men om Jesus kommer och vräker om kullbordet. And it's no longer that. Och det inte längre är det. But it's Jesus' righteous act reaching you. Utan istället så är det Jesus rättfärdiga handling som når dig. Then you find in the New Testament. Och då ser du i Nya Testamentet. That we were the breastplate of righteousness. Att vi har rättfärdighetens bröstplåt. Which is impossible to achieve through your own reaching. Vilket är omöjligt att nå genom hur du själv sträcker dig. And through your own works. Och genom ditt eget arbete. So we move. Så vi går vidare. And he says, take these things away. Och så säger han, ta bort dem här. Do not make my father's house a house of merchandise. Och så står det, gör inte mitt faders hus now, till word, ett rövarnäste. This word merchandise. Och det här ordet is a very strange word. Är ett annorlunda ord. This word, det här ordet, is the original word they used. Det originalordet som de använde was emporio. Är emporio, which is the where we get the English word. Och det, därifrån får vi det engelska ordet emporium. Emporium, which I wasn't very sure what that was, but it means a store. Och jag var inte helt säker på vad det var, men det betyder en typ av butik. A place where you buy things. En plats där du köper saker. So Jesus comes in. Och Jesus kommer in. And he says, "Do not make my father's house." Och så säger han, "Gör inte min fars hus." A place where you come to purchase something. Till en marknadsplats, någonstans där du köper saker. Because the father's house. Därför att faderns hus. Is a place you come. En plats till du kommer. To celebrate what Jesus purchased. För att fira det som Jesus köpt. Not to try to purchase it through your own work. Inte någonting som du ska köpa genom ditt eget arbete. And then the Jews are freaking out. Och då flippar judarna. Because they're like. För de säger. This is what we're supposed to be doing. Men det är ju det här vi ska göra. What sign do you give us? Vilket tecken vill du ge oss? That because you do these things. Att eftersom du gör de här sakerna. And Jesus stands there. Och Jesus står där. And he goes, destroy this temple. Och han säger, förstör det här templet. And in 3 days I'll raise it up. Så i 3 dagar ska det resas upp. And it says he was pointing to the temple of his body. Och det står att han pekade på templet, sin kropp. Why? Varför? Because the Bible says, därför att Bibeln säger, you have been made right with God. Att ni har fått rätt relation med Gud. Through Jesus' blood. Genom Jesu blod. So Jesus is telling them, så Jesus säger till dem, those lambs you're sacrificing, de där lammen som ni offrar, I'm the lamb. Jag är lammet. And I've come to die for my people. Och jag har kommit för att dö för mitt folk. And on the third day I'm going to rise. Och på den tredje dagen så ska jag återuppstå. And it will be proof that your sins are put away. Och det ska vara beviset för att er synd göms undan. Because if Jesus stands in your place. Därför att om Jesus står på er plats. Then he moves you out of the way. Då flyttar han er ur vägen. And if Jesus takes death. Och om Jesus tar döden. And stands right back up. Och står upp igen. There's no more death for you to receive. Då finns det ingen mer död för dig att ta emot. So the fear of death is dead. Så rädslan för döden är död. Interesting how God did that. Intressant hur Gud gjorde det. Here's why I started with this. Och det här är varför jag började med den här historien. Because the Holy Spirit's about to come. Därför att den helige ande är på väg att komma. And I was not sure if I was going to do this. Och jag var inte säker på om vi skulle göra det här. Because I was just going to jump right into what I wanted. Därför att jag ville egentligen hoppa in i det som jag hade mina ögon på. But the chances are. Men det finns en chans. There's people in this room. Att det finns människor här. And you are looking to yourself. Och du tittar på dig själv. And if you're honest. Om du är ärlig. Your heart. Så är ditt hjärta. Is hoping in your own good efforts. Så hoppas den på sitt eget arbete. That you'd come to church enough. Ansträngningen att komma till kyrkan tillräckligt. Which is a good thing. Vilket är en bra grej. That you would do the right things in your life. Att du ska göra de rätta sakerna i ditt liv. That you would be a good Christian. Att du skulle vara en bra kristen. In the book of Romans. Och i Romarbrevet. Chapter 10. I kapitel 10. Paul talks to us. Så säger Paulus till oss. And he's talking about Israel. Och han talar till oss om Israel. And he says, I bear them witness. Och det står att jag bär fram vittnet. That they have a zeal for God. Att de har en nitälskan för Gud. A passion for God. En passion för Gud. But it's not according to knowledge. Men den är inte utifrån kunskap. Because they. Därför att de. Being ignorant
of God's righteousness, att de inte känner till Guds rättfärdighet, which came through Jesus, som kom genom Jesus, are trying to establish one of their own. Så försöker de istället etablera en rättfärdighet i sitt eget, through what they can do for God, utifrån vad de kan göra för Gud, and not what God has done for them in Christ, inte vad Gud har gjort för dem genom Jesus Kristus. So their whole foundation, så hela deras grund, is wrong, är fel. Thus nothing can be built on top of it. Därför att ingenting kan byggas på den grunden. In my in a room like this, i ett rum som det här, the Holy Spirit's going to come. Så kommer den helige ande att komma. And many of us in this room are going to be empowered. Och många av oss kommer att få kraft to go out, att gå ut, and be a witness of his resurrection. Och vara ett vittnesbörd för hans uppståndelse. And power will flow through your lives. Och då kommer kraft att flöda genom era liv. I promise. Och jag lovar. I've experienced this. Att jag har upplevt det här. And I wasn't looking for it. Och jag sökte inte ens efter det. I walked into a church. Jag gick in i en kyrka. And I thought the best part of Christianity, och jag trodde att det bästa med kristendomen, was just not being sad, var att man inte var ledsen. And the Holy Spirit fell on me. Och den helige ande föll på mig. And he changed my life. Och han förvandlade mitt liv. But it's because the first thing that happened, men det var därför att det första som hände, was alone in my room, var att när jag var ensam på mitt rum, I discovered, så upptäckte jag, that I don't come to God because of what I've done for God. Att jag kommer inte till Gud för vad jag har gjort för honom. I come to God because of what he's done for me. Jag kommer till Gud på grund av vad han har gjort för mig. And there is no other way into his presence. Och det finns inget annat sätt in i hans närvaro. The truth is, sanningen är, you can swim in a lake, att du kan simma i en sjö, and thirst to death, och ändå törsta ihjäl, if it doesn't get inside you. Om det inte kommer in i din kropp. You can be in rooms like this. Och du kan vara i ett rum som det här. And when someone like me, och när någon som jag, begins to share this, börjar dela det här, your heart knows you're trusting in yourself. Så vet ditt hjärta att du litar på dig själv. In Matthew chapter 7, i Matteus kapitel 7, there's a famous verse. Det är en välkänd vers. And Jesus is talking. Så talar Jesus. And he says, many. Och så säger han, många. Many will say to me on that day. Många kommer att säga till mig på den dagen. On the day we stand before God. Den dag då vi står inför Gud. And they will say, Lord, Lord. Och de kommer att säga, Herre, Herre. And I will say to them. Och jag kommer att säga till dem. I never knew you. Jag kände dig inte. And if we go and read it. Och om vi läser det. It's in Matthew. Matteus. Chapter 7. Kapitel 7. Slower. It says, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom. Så kommer inte alla som säger till mig, Herre, Herre, komma in i mitt himmelrike. Did you read all 21? How long do you want me to read? Did you read all 21? Yeah. I have no idea what he said. Inte alla som säger, Herre, Herre, till mig ska komma in i himmelriket, utan den som gör min himmelska faders vilja. So good. You ready? Yeah. In verse 22. Och i vers 22. It says, many will say to me. Så ska många säga till mig. Many. Många. Many will say to me. Många kommer säga till mig. Lord. Herre. Lord. Herre. Did we not? Har vi inte? Cast out demons in your name. Kastat ut demoner i ditt did namn. We not prophesy? Har vi inte profeterat? Did we not perform mighty wonders? Gjorde vi inte fantastiska mirakel? And Jesus will say to them. Och Jesus kommer att säga. Depart from me. Gå bort ifrån mig. I never knew you. Jag har aldrig känt er. Which sounds so harsh. Vilket låter fruktansvärt hårt. But I was reading this one day. Men jag läste det här en dag. And I realized how simple this is. Och jag förstod hur enkelt det är. When they found out they weren't in the kingdom. När de förstod att de inte var i riket. They looked at Jesus. Så såg de till Jesus. With nails in his hands. Med spikar i sina händer. And said, "But Lord, didn't we?" Men sa de, har inte vi? Not, "But Lord, didn't you?" Och det var inte, men Herre, har inte du? They were hoping that they'd be in because of what they did for God. De hoppades att de skulle komma in på grund av vad de gjorde för Gud. Not what God had done for them in Christ. Inte vad Gud hade gjort för dem genom Jesus Kristus. We don't prophesy to be right with God. Vi profeterar inte för att få rätt relation med Gud. We do not cast out demons to be right with God. Vi kastar inte ut demoner för att ha rätt relation med Gud. We don't perform miracles to be right with God. Vi utför inte mirakel för att ha rätt relation med Gud. We submit to the righteousness of God in Christ. Utan vi under
underordnar oss rättfärdigheten genom Jesus Kristus. And do the works of God as sons. Och sen gör vi hans verk som söner. And not orphans starving for righteousness. Och inte som föräldralösa som längtar efter rättfärdighet. So before I move on, everybody in this room, close your eyes. Så innan jag fortsätter vill jag att alla blundar. As I've been sharing this, many of you in this room, maybe some of you in this room, maybe one of you in this room. Och några kanske, eller kanske bara en endast, medan jag har delat det här. The Holy Spirit is convicting your heart. Så kommer den helige ande med en övertygelse i ert hjärta. This is not a persuasive message. Och det här är inte ett budskap som ska övertyga er. This is not just a good talk. Det är inte bara ett bra samtal. The supernatural working of God. Utan det här är det övernaturliga arbetet som Gud utför. It's happening in some of you. Och det sker just nu i några av er. Where you know. Och där ni vet, you're trusting in yourself, att ni litar på er själva. It's time to fall on Jesus. Och det är dags att ni istället faller på Jesus. Your heart is judged. Ert hjärta har blivit dömt. And God wants to show you. Och Gud vill visa er. Nothing you could ever do. Att ingenting som ni kan göra can get yourself out of it. Kan få er till en annan plats. Trust him. Utan lita på honom. With every eye in this room closed. Och med varenda öga stängt på den här platsen. If you know. Om du vet. It's time for you to be right with God. Att det är dags för dig att få en rätt relation med Gud. I want you to lift your hand. Då vill jag att du räcker upp din hand. Thank you Jesus. Tack Jesus. Thank you Lord. Tack Jesus. Tack Herre. Now I want you to be brave. Nu vill jag att du ska vara modig. I want you to stand. Jag vill att du står upp. Okay, amen. Okay, amen. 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 Thank you, Father. Tack far. Thank you, Father. Tack far. Now, as I'm sharing with you. Och när jag delar med er. And thank you, by the way, you guys are courageous. Tack. Ni är modiga. Everything's going to change for you today. Allting kommer förändras för er idag. I remember the time. Jag kommer ihåg en tid. When I first actually trusted Jesus. När jag faktiskt började lita på Jesus. I grew up around religion. Och jag växte upp i religion. But there's a difference. Men det finns en skillnad. Religion says achieve. Därför att religion säger utför. Jesus says I achieved, believe. Och Jesus säger jag har åstadkommit och gjort, tro. The difference between that. Skillnaden mellan de två. You cannot travel that distance. Du kan inte resa på den distansen. So right now. Så just nu. I want you from the sincerity of your heart. Så vill jag från ärligheten i ditt hjärta. We're all going to pray together. Att vi alla ska be tillsammans. And the reality is. Och sanningen är. There is absolutely no power in what you're about to pray. Att det finns ingen kraft i det som du nu ska be. If you don't sincerely believe it. Om du inte verkligen tror på det. But if you believe this. Men om du tror det. Then you praying it. Så att du ber. It didn't make it true. Så kommer det inte bli sant. You believing it in this moment did. Utan att du trodde på det nu gjorde att det blev sant. But the Bible says. Men Bibeln säger. Confess with your mouth. Bekänn med din mun. That Jesus Christ is Lord. Att Jesus Kristus är Herre. Believe in your heart. Och tro i ditt hjärta. That God raised him from the dead. Att Gud reste upp honom från de döda. And you will be saved. Och då kommer du bli frälst. So we're going to pray together. Så vi ska be tillsammans. And I want you to repeat this. Och jag vill att du repeterar det här. Don't repeat it if you don't believe it. Repetera det inte om du inte tror det. But if you do from the sincerity of your heart. Men om du gör det med en ärlighet i ditt hjärta. God's going to come and make his home with you. Då kommer Gud att bygga bo hos dig. And everything is about to change. Och allting kommer att förändras. So with every eye closed. Så då blundar vi igen. If you want to be right with God. Om du vill bli få en rätt relation med Gud. I want you to say Father. Då vill jag att du säger far. I believe you. Jag tror dig. I could never. Jag skulle aldrig kunna. Be right with you. Få en rätt relation med dig. Because of what I have done. På grund av vad jag själv har gjort. But because of what you have done for me. Utan på grund av vad du har gjort för mig. In Jesus. I Jesus. Through his death. Där genom hans död. In my place. I mitt ställe. In his resurrection. Och genom hans uppståndelse. Conquering death. Så övervann han döden. I choose to trust Jesus today. Och jag väljer att lita på Jesus idag. That nothing I will ever do. Att ingenting som jag någonsin kan göra. Will make me more right with you. Kommer att göra så att jag får en bättre relation med dig. Jesus. Jesus. Your Lord. Du är Herre. And I give you my life. Och jag ger dig mitt liv. I want to know you. Och jag vill lära känna dig. In Jesus' name. I Jesu namn. Amen. Amen. And I wanted you to know something. Jag vill att du ska veta något. When this happens and it's real. Att när det här händer och det är på riktigt. God comes. Då kommer Gud. And he gives you a new heart. Och då kommer han och ger dig ett nytt hjärta. In this new heart. Och det här nya hjärtat. Hates
disobedient. Hatar olydnad. It hates sin. Det hatar synd. And it loves God. Och det älskar Gud. If you walk out of this room, om du går ut ur det här rummet, and you stay the same, och du förblir på samma sätt, it may be, då kan det vara så, that nothing happened, att inget har hänt. But if your desires have changed, men om din längtan, and you'll notice your life is different, då kommer du märka att because of it's different in here, på grund av vad som är annorlunda här inne, you can know, och du kommer att veta, that on that day, att på den dagen, you won't trust you, så kommer du inte att lita på dig själv längre. You've trusted in Jesus. Du kommer att lita på Jesus. And real life starts now. Och ditt verkliga liv börjar nu. So thank you, Jesus. Så tack, we give you glory, Jesus. Lord. The Holy Spirit is about to come. Och den helige ande är på väg att komma. He's here. Han är här. We couldn't breathe if he wasn't here. Och vi skulle inte kunna andas om han inte var här. But he's about to fall on many of you. Men han kommer att falla på en del av er. And what he does, och det han gör, oh yeah. Can I get everybody to stand? Kan jag få alla att stå upp? Thank you, Lord. Tack, Herre. Many people in this room, många i det här rummet, are going to physically experience his presence. Kommer att fysiskt uppleva hans närvaro. If you don't, om du inte gör det, nothing's wrong with you. Så betyder inte det att något fel med dig. But God's going to touch many of you. Men Gud kommer att röra vid många av er. I want everybody in this room to close your eyes. Jag vill att alla igen blundar här inne. The Holy Spirit's going to come. Den helige ande kommer att komma. And Jesus is going to baptize you in the Holy Spirit. Och Jesus kommer att döpa er i den helige ande. And you're going to leave this room. Och du kommer att gå från det här rummet. Not with a story. Inte med en berättelse. Not with a fun thing to tell somebody. Inte någonting roligt som du kan berätta för någon. You're going to leave with power. Utan du kommer gå därifrån med kraft. And this power, och den här kraften, is not for you. Den är inte för dig. It's for people. Den är för människor. What Jesus has done is for you. Det Jesus har gjort är för dig. But the Holy Spirit's going to come on men you. Den helige ande kommer att komma över dig. And the love of God that's och ravished your heart. Jesus kärlek och Guds kärlek som kommer att förändra ditt hjärta. You will have power. Så kommer du också ha kraft. To see that happen in the lives of other people. Att se samma sak ske i andra människors hjärtan. See, this is a room full of people. Det här är ett rum fyllt av människor. And I believe this. Och jag tror det här. That we're not going to stand before God. Att vi inte kommer stå inför Gud. And think we're righteous because we prophesied. Och tro att vi var rättfärdiga på grund av att vi hade profeterat. And think we're righteous because we healed the sick. Och tro att vi är rättfärdiga därför att vi helade de sjuka. We're going to stand before God. Utan vi kommer stå framför as men and women that trust Jesus wholeheartedly. Som män och kvinnor som litar på Gud av hela vårt hjärta. And out of that, och ut ur det, we went back into our jobs. Så gick vi tillbaka till våra arbeten. And all throughout the world. Över hela världen. And we demonstrated his kingdom. Och sen så visade vi på hans rike. That Jesus brought with him. Att Jesus tog med sig. When he came. Det som han hade när han kom. And Jesus said, och Jesus sa, you shall receive power. Du ska ta emot kraft. When the Holy Spirit comes upon you. När den helige ande kommer över dig. And as I'm speaking right now, many of you are beginning to feel things. Och just när jag talar just Holy Spirit, kommer många av er att känna saker. I invite your presence come. Och jag inbjuder dig helige ande att komma. Baptize your people now, Lord. Döp ditt folk just nu. Empower your people now, Lord. Kom med kraft i ditt folk just nu. Connect with the Lord. Koppla dig med Gud. Take it vertical. Ta det uppåt. Make it personal. Gör det personligt. Come, Holy Spirit. Helig ande kommer and it's going to change things for eternity. Och det kommer att förändra saker i evigheten.
There will be people. Det kommer folk. That will know Jesus. Som kommer att känna Jesus. Because of what happened to you right now. Vad som händer just nu. I'm standing here. Jag står här. Talking to you. Och talar med dig. Because this happened to me. Därför att det här hände med mig. For it. Vi arbetar inte för det här. This is no different. Och det här är inget annorlunda. Just look at Jesus. Bara titta på Jesus. Understand this. Förstå det här. In a moment like this. Att i en stund som den här. There's nothing better to do. Så finns det ingenting som är bättre. Than thank Jesus that he came. Än att tacka Jesus för att han kom. And ask him to come upon you. Och be att han ska komma över dig. That others may know. Så att andra ska kunna veta. Because this is not just for this room. Att det handlar inte bara om det här rummet. Holy Spirit, come. Helig Ande, kom. Come, Lord. Kom, Herre. Touch him, Lord. Touch him, Lord. Touch him, Lord. In the blue shirt, right there, bro. Oh, du i blå tröja. Right there, yeah. Jo, du. God's on him. Now, Lord, touch him. Touch him. Touch him. Healing in Jesus' name. Helande i Jesu namn. Radical miracles come out of that man. Radikala mirakel kommer komma ur den mannen. Father, release grace right now in Jesus' name to him. Don't be afraid. Var inte rädd. He's good. Han är god. He loves you. He loves you. Thank you, Father. Thank you, Father. Touch them. Touch them. Right there, man. You're in a plaid shirt. You see me? Yeah. Du. What's your name, man? Vad heter du? Martin. Yeah, man. I saw God on you. Jag såg Gud över dig. And I feel like there's a. I feel that God's called you, man. As a. I'll say this. Jag känner att Gud har kallat dig. Jag ska säga så här. Since you've been young. Ända sedan du var ung. There's been this thing in your heart. Så det funnits något i ditt hjärta. That's just not wanted to live a normal life. Där du inte har velat leva ett normalt liv. There's been a strong passion. Utan det har funnits en stark passion. To make an impact. Att göra ett avtryck. Not to justify your existence. Inte för att förverkliga dig själv eller rättfärdiga dig själv. You're justified by grace. Utan du är rättfärdigad genom nåd. But there's something in you. Men det finns något i dig. That's been hungering for more. Som har längtat efter mer. And I see the past few weeks it's coming up. Och jag ser de senaste veckorna de kommer för mig. And I feel that God's going to release it to you. Och jag ser hur Gud kommer att förlösa något. Not in a way that you thought. Inte på det sättet du tror. But in the form of simplicity. Utan med enkelhet. I see God simplifying your focus. Och jag ser hur det enkla i Gud hamnar i ditt fokus. The deeper you go in God, the more simple it gets. Och det djupare du går med Gud, ju enklare kommer det att vara. And I see that simplicity. Och jag ser den här enkelheten. Over your life as a banner. Över ditt liv som en flagga. And I see a discipleship thing around you that there's young people. Och så ser jag lärjungar samlas runt dig. Who are starving for what God's given you. Som längtar efter. And he's going to bring those people around you. Och han kommer att låta de människorna komma runt dig. You're going to shift the course of young people's lives. Och du kommer förändra kursen för de här unga människorna. So hold your hands out. Så håll ut dina händer. And if you're next to him, just put your hand on him. Och ni som står runt, lägg era händer på honom. Father, in Jesus' name. Far i Jesu namn. Mark that man. Märk den mannen. I ask you right now. Och jag
jag ber just nu for a strong revelation, en stark uppenbarelse, and that a spirit of revelation, och en ande av uppenbarelse, would pierce through his heart, som ska genomborra hans hjärta. Lord, that there'd be such an understanding of who you are, och så be att det ska komma en sån förståelse för vem du är, and that it would flow through him in such power, och att det ska flöda igenom med sådan kraft. Lord, satisfy his heart, och jag ber att du ska tillfredsställa hans hjärta. Let him know you see him, så att han ser. In Jesus' name. I Jesu namn. Thank you, Lord. Tack. Thank you, Lord. Tack. Thank you, Lord. More. More. I try to message them to raise your mind a little bit, because when we speak, I'm talking. Yeah. I know it's a little distracting, possibly. I know it's a little distracting, possibly. Jag vet att det som sker just nu kan vara lite distraherande. But just keep your eyes on Jesus. Men fäst dina ögon på Jesus. I'm gonna leave here, and we're gonna go through, and we're gonna pray for you guys. Jag kommer att lägga ner det här, så kommer vi gå ut och be för folk. God's gonna touch many of you. Och Gud kommer att be för många av er. It may not look like the person next to you. Och det kanske inte kommer se ut likadant som den som står bredvid dig. Don't compare yourself. Men jämför inte dig. It's not necessarily what you experience in here. Men det är inte nödvändigtvis en ny erfarenhet. It's what you leave with. Utan det handlar om vad du tar med dig när du går därifrån. That's what counts. Det är det som räknas. So I believe God. Så jag tror Gud. To put power on you guys. Att han ska ge kraft över er. I'll share this. Och jag ska dela det här. I had an experience in a meeting like this. Och jag hade en erfarenhet på ett möte som det här. I wasn't looking for it. Och jag letade inte efter det. I wasn't smart enough to ask for it. Och jag var inte smart nog att be om det. But God touched me. Men Gud rörde vid mig. It wasn't very dramatic. Och det var inte särskilt dramatiskt. It was fairly simple. Det var väldigt enkelt. I just felt his presence. Och jag bara kände hans närvaro. And I fell over. Och jag föll omkull. But before that moment, men innan den stunden, I was a Christian. Så var jag en kristen. I'd just been saved. Jag hade blivit frälst. But I was afraid. Men jag var rädd. And I had a hard time telling people about Jesus. Och jag hade svårt att berätta för människor om Jesus. I had a very difficult time being in front of people. Och jag hade väldigt svårt att stå inför människor. And I prayed for people. Och jag bad för människor. Nothing ever happened. Ingenting hände någonsin. I got off the floor that night. Men så klev jag upp från golvet den kvällen. I didn't know what happened. Och jag visste inte vad som hade hänt. But I left and everything changed. Men jag gick därifrån och allting hade förändrats. Miracles began to happen. Därför att mirakel började ske. Boldness came upon my life. Frimodighet kom över mitt liv. I wasn't scared anymore. Och jag var inte rädd längre. People were being saved when I preached the gospel. Och människor började bli frälsta när jag predikade evangelium. People were being healed all over the place. Och människor blev helade överallt. Deaf ears were opening. Döva öron öppnades. Metal was melting out of people's bodies. Och metall smälte ur människors kroppar. Tumors were dissolving. Tumörer försvann. People were getting out of their wheelchairs. Folk ställde sig upp ur sina rullstolar. The moment wasn't that dramatic. Och stunden när det hände var inte så märkvärdig. But everything that followed it was. Men allting som kom efteråt, det var dramatiskt. Don't look for a dramatic moment per se. Leta inte efter en dramatisk stund. Ask God. Be Gud. To give you something. Att ge dig någonting. For people. För människorna. And watch what he does with you. Och se vad han gör med dig. If you're on page, give me a wave. Och om du är på samma sida som jag, vinka. If you believe this, come on. Om du tror på det här, så vinka. So we're gonna come to and we're gonna pray for you. If you want prayer, just kind of find a spot. We're gonna go through everywhere. Is that okay? Knälla fram lite grann. Vi kommer att be för alla. We'll just kind of move through. Och vi kommer att gå igenom folkmassan. Right there. Just där. Close your eyes. Blunda. He's on you. Han är över dig. Oh Jesus. Passion. In Jesus' name. Those of you in the room, ni som är i rummet, who said yes to Jesus, som sa ja till Jesus, and you're not on the floor somewhere, och ni inte ligger på golvet någonstans, I want you guys to come over here. Då vill jag att ni kommer på den här sidan. There's a cross, ironically. Där finns ett kors, ironiskt nog. And I want you guys to connect over here. Och jag vill att ni kommer hit. Because I believe God has saved some of you. Och jag tror att några av er har blivit frälsta. Be bold about it. Och var frimodiga. Be confident. Och ha självförtroende. There is nothing greater.
Därför det finns inget större than coming to know Jesus. Än att lära känna Jesus. So over here they're going to be able to connect. Här borta finns det människor som vi kopplar med. And I want you guys to make your way over there if you said yes to Jesus. Så om du har sagt ja till Jesus, gå din väg dit bort. If you want to make your way, I don't know where you guys are, but. Jag vet inte var ni är någonstans. And thank you. Right there in the stripes. Du i randig svart tröja. In the front, right. Yeah, right there. Close your eyes. God's about to touch you. Blunda för Gud kommer att röra vid dig. Come, Holy Spirit. Kom, heligande. Come, Holy Spirit. Kom, heligande. The depths of her heart. In the depths of her heart, Lord. I hennes hjärtas djup. Come. Kom. Touch her deep, Jesus. Rör vid henne djupt, Jesus. Touch her deep, Jesus. Rör vid henne djupt. Let her heart break for yours, Lord. Jag vill genombrott just nu. Let a consistent joy erupt in her. Och jag ber att en uthållig glädje ska bryta fram. It's way deeper than things that go on around her. Mycket djupare än något som sker runt henne. Touch, Lord. Touch, Lord. Touch, Lord. Rör. Touch her, God. Rör vid henne. Fill her up, Lord. He's called you. Han har kallat dig. He loves you. Han älskar dig. Your life will be beyond your wildest dreams. Och ditt liv kommer att bli så mycket bättre än dina vildaste drömmar. He's done it all. Han har gjort allt för dig. Fill her up, Lord, right now in Jesus' name. Thank you, Father. Tack, Fader. Touch her, Lord. Touch her, Lord. Touch her. Rör vid henne. Touch her, Lord. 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 God is touching people. And we're not done yet. Don't worry. He's not done yet. Gud rör vid människor. Oroa dig inte, han är inte klar än. I don't know why I'm speaking English. Jag vet inte varför jag pratar engelska. Kan jag prata svenska? We could speak Swedish. All right, then I'll do it in English. Okay, då kör jag på engelska. I feel like God is, I can see that God is touching people. Jag ser att människor blir berörda av Gud. If you came forward and you've not had someone pray for you yet. Om du har kommit fram och fortfarande inte fått förbön. Can you just wave a little bit? Kan du bara vinka lite grann? Okay, there's people are on their way. Folk är på väg till er. But I feel like there is something that God is making available in the room right now. Det känns som att det finns någonting som Gud gör tillgängligt i rummet just nu. It's like popping a little bit. Och det är som att det pumpar lite. And the beautiful thing about God. Och det vackra med Gud är that he has many sides to his personality. Och det är att han har så många sidor i sin personlighet. And sometimes in meetings like this. Och ibland är mötena på det här sättet. We see people encounter him in a variety of ways. Och så ser vi hur Gud möter människor på många sätt. Someone's laughing. En del skrattar. Someone's crying. En del gråter. Someone's in this deep state of encountering. Och en del är bara i ett djupt möte med Gud. Whatever way you're encountering God tonight. Och vilket sätt du än möter Gud på. Let him. Låt honom. Don't look to your left and right. Titta inte till vänster och höger. Look to him. Utan se på honom. We're going to keep having our people walking around praying. Jag vill att folk kommer att fortsätta och be för er.
good. Bra. But what I wanted to do right now. Men det jag vill göra just nu. If God is touching you. Om Gud rör vid dig. Let him do that. Låt honom göra det. Don't do anything else. Gör inget annat. But if you can. Men om du kan. I want you to touch the person next to you. Så vill jag att du lägger din hand på den som är bredvid dig. Connect somehow. Och koppla med den på något sätt. We are his body. Därför att vi är hans kropp. We're all connected. Och vi är alla är sammankopplade. And Simon and Simon sounds like a band. Och Simon och Simon, det låter som ett band. They're going to play this song over you right now. De ska spela den här sången över er. And I believe God is going to touch you. Och jag tror att Gud kommer att röra vid er. God is already doing it, and I'm going to pray all over you right now. Och Gud gör det redan, men jag ska be över er. And expect him to come in a way that you've never encountered him before. Och förvänta dig att han kommer röra vid dig på ett sätt som han aldrig har rört vid dig tidigare. For some of you, it's going to start bubbling in your belly. Och för en del kommer det börja bubbla i magen. And you can't hold back that laughter. Och det kommer att bli skratt. For some of you, the power will hit you. Och för en del kommer kraften att komma över er. It's a beautiful way about God. He does whatever he wants. Och det är det som är så vackert med Gud, att han gör precis som han vill. If you let him. Om du låter honom. So Father, right now. Så far just nu. I thank you for what you're doing in this room. Jag tackar dig för det du gör i rummet just nu. And I'm just asking you. Och jag bara ber av dig. Increase it. Öka. Come with your power. Kom med din kraft. Come with your joy. Kom med din glädje. Come with your person. Kom med din person. Touch every single heart in this room. Och rör vid varje hjärta i det här rummet. I ask for life-changing encounters with you. Och jag ber om möten som förvandlar liv. Face to face with you. Ansikte mot ansikte med dig. The living Christ. Att levande Kristus. Who rose from the dead. Som restes från de döda. Who is sitting on high. Som sitter i höjden. Come now and touch your people. Kom nu och rör vid ditt folk. Touch hearts. Rör vid hjärtan. Touch minds. Rör vid sinnen. Touch bodies. Rör vid kroppar. We just command disease to be gone in this room. Och vi bara överlåter den här stunden till Gud. We say to cancer, you have no place here. Och vi säger till cancer, du har ingen plats här. We say to mental illness, go right now. Och vi säger till psykisk sjukdom, gå nu. In his light, i hans ljus, no darkness can exist. Så kan inget mörker existera. So we just say to that depression. Så vi säger till depression, anxiety, ångest, leave right now. Gå just nu. Leave. Gå. And we declare the name of Jesus over every single person in this room. Och vi deklarerar Jesu namn över varje person i rummet. Jesus. And you set aside my heart every time. Time I'm with you.
satisfy my heart every time I'm with you. And you satisfy my heart every time.
You satisfy.